Du har väl inte missat att du kan hitta min grymma merch på pandai.se? Au! Tomu! Skynda, kom ut! Kom! Vad är det som händer? Jumi! Vad är det där? Vad är det där för räka bajsare? Jag glömmer aldrig... Jag blir aldrig van med det där. Alltså, jag vet inte vilka de här är, men de håller på att försöka sälja någonting till mig och försöka hjälpa mig nu. Nej! Försöker ni lura oss? Haha! Ni har kommit till Jumi och Tomus Pandai-värld! Ni har... Exakt! Om du kan tröjda mig en diamant så ger jag dig ett större huvud. What? Jumi, ett större huvud? Jag kommer att kunna bli gigantiskt smart! Skojar du med mig? Jag vill ha ett större huvud! Jag vill bli jättesmart, men... Det låter inte duggsmart, Tomu. Nej. Vadå? Låter det inte smart att jag vill bli smart? Det är väl jättesmart, tänker jag. Men vänta en sekund, är det wonky? Jag litar inte riktigt på dig. Och varför kollar du inte på mig? Jag är en resande affärsman som nu kan erbjuda ditt livs bästa köp. Ja, men jag vet det, men jag litar inte på dig. Tomu, alltså okay. Jag sticker. Du får sköta det här. Jumi! Okej. Lyssna på mig nu, Mr. Wonky. Jag vill ha bevis för att du faktiskt kan göra mitt huvud större. Och att jag blir jättesmart, okej? Okay? What? Oh my god! Vänta nu. Det där är ett gigantiskt, magnifikt, helt underbart stort huvud. Snälla, jag vill också ha sådana stort huvud. Snälla! Ja, men då måste du ge mig diamanter. Lägg dem i kistan så får du ett större huvud. What? Okej, sure, absolut. Jumi! Jumi, lyssna på mig nu. Du kan lyssna på mig. Alltså, jag hittar inte min hårborste. Jag måste ju fixa håret nu innan vi ska ha förshooten här. Har jag lämnat den hos dig, kanske? Jumi! Jumi, bryr sig inte det här om är ju... det. Nej, men jag har inte tid med hårborsten, Jumi. Jag har tid med att äventyra och åka ut och leta efter diamonds! Vadå? Diamonds? Nu fattar jag ingenting. Ja, vi ses sen, Jumi. Vänta en sekund nu. Om vi ska kunna mina diamond, mina vänner, då behöver vi en bättre pickaxe. Och jag är helt säker på att vi har en diamond pickaxe ligger här uppe någonstans. Där kan... Men här har vi den. Skojar du med mig? Jumi! Sluta skrik, jag hör dig. Vart har vi våran diamond pickaxe någonstans? Jag hittar den inte, jag behöver den. Vänta, vad det vi hade? Vi hade den förut när vi... Just det! Jag tror jag glömde den, du vet. Det där höga tornet. Ja. Jag tror det ligger där uppe på den. Skojar du med mig? Jag tror jag glömde den där uppe. Okej. För att du ska kunna komma upp för det där höga tornet så behöver vi byggmaterial. Okej. Där borta ser man den räcka bajsaren hela vägen upp på toppen alltså. Tomu, jag lovar, du har snort min hårborste. Nu går jag in i ditt hus. Hårborste? Hårborsten? Vi ska nämligen ha en photoshoot idag och Jumi kan inte sluta och tänka på annat än att fixa hennes hår. Så då ska vi se här. Det är väl bara att börja, antar jag. Vi gör så här, mina vänner. Och 1, 2, 3, 4, 5. Och... 40 block upp och vi har... en bra bit kvar. 41, 42, 43, 62. Jag måste räkna fel för det var 64. Vi är uppe. Vi ska se här nu. Vänta 13 sekunder här nu. Det ligger ju ingenting här. Skojar Tomu! Med mig? Du, Tomu, hör du mig? Vad har du i din hand, Jumi? Exakt, vad har du i din hand? Alltså, jag glömde bort det. Jag hade pickaxen hela tiden. Skojar du med mig? Jag tror vi har vatten här. Där nere har vi. Okej, jag hoppar ner i vattnet. 1, 2, 3. Wow, 360! Wow, jag gjorde det! Vill du ha den här, eller? Ja, tack. Okej. Tack så mycket! Men vad ska du ha den där till? Den är ju väldigt värdefull, Tomu. Jag ska mina diamond! Så jag ska få världens största, och bästa och högsta IQ i världen! Nej, skojar du med mig? Okej, då går vi ner i gruvorna och skaffar lite diamonds! Ouch, jag borde inte göra sådär. Okej, låt oss se. Diamonds sa vi. Okej, vi fortsätter väl helt enkelt att gräva rakt ner här. Det blir superbra, mina vänner. Och jag vill gärna tacka er så mycket för alla som kollar på mina Minecraft-videos. Det är så kul att veta att ni gör det.
Oh, det där gick snabbare än vad jag tänkte. Där har vi faktiskt diamonds. Skojar du med mig? What, mina första diamonds på den här servern. Tidigare har bara varit Yumi som hittat diamonds, men äntligen får vi hitta diamonds också, mina vänner. Oh, nice doodle. Jag kommer att få världens största huvud idag. Okej. Tänk att jag kommer bli supersmart, mina vänner. Jag kommer bli så smart. Det här blir perfekt. Helt perfekt. Yumi, hon håller på att Tommy, kan du ställa dig här? Kan du ställa dig här? Jag måste kolla ljuset i kameran. Vi kan sätta ut ett block istället så kan den få agera. Modell. Det är inte det detsamma. Du fattar ju inte det här. Så, då ska vi se. Vi ska då ge den här rackabajsan 3 diamonds. Hey yo, Wonky! Jag har 3 diamonds för dig här nu. Gör mitt huvud större! Wonky, Wonky, då. Du ska få större huvud idag. Okej, vi får se. Har jag blivit... Oh my god. Mitt huvud är större! Kolla vad smart jag är, mina vänner! Jag är så räckar smart! Mitt huvud är gigantiskt stort! Jag måste visa Jumme. Oh, just det. Monkey. Om jag hittar mer diamanter. Snälla, kan du göra mitt huvud ännu större då? Lyssna på mig! Kan du göra mitt huvud större då, snälla? Ja, det kan jag göra. Men ser vi upp för med hur mycket du begär, Tomu? Man kan aldrig få för mycket IQ. Jumme! Vi ska skrämma Jumme. Peekaboo! Men vad har du gjort? What? Varför är huvudet så ovanligt stort för? Om du hade varit lika smart som mig hade du förstått vad jag gjort. Jag har förstorat mitt huvud. Vadå, blir man verkligen smartare om man har större huvud? Det undrar jag mig. Vad det är klart. Men jag måste ta min pickaxe och gå ner igen och mina för jag ska Tomu, du kan inte se ut sådär. Hallå, du kan inte se ut sådär till photoshooten. Det är klart jag kan göra det. Du kommer förstöra allting. Strunt samma. Vadå, det här är jätteviktigt för mig. Jo, men det kommer en creeper in till dig nu. Nej. Jag ser det. Jag sticker in. Nej! Nej! Okej, det verkar som att jag har fått lite extra jobb att göra idag, Jumi. Runt dig där kommer det att diamond som mig istället, okej? Men jag har inte tid, jag ska fixa här. Mina vänner, vi måste försöka hitta diamonds i alla fall. Då fortsätter vi att mina vänner. Okej. Åh, det tar så lång tid det här. Skojar du med mig? Okej, vänta en sekund nu. Jag har faktiskt en idé. Okej. Men du måste lova att inte säga någonting till Jumi bara, okej? Och då ska vi se. Yes, it's done! Vi har 3 stycken kistbomber här. Och då ska vi bara sätta ut dem på olika ställen här. Där kan vi sätta ut en. Vi sätter ut en här. Och en kan vi sätta ut där borta. Okej, och då ska vi bara upp... Eller vänta en sekund här nu. Vänta en sekund! Om jag öppnar de här, då kommer jag ofas. Vi gör så här istället. Vi bygger ut oss härifrån. Boom! Så tar vi och ropar på en liten kompis jag känner. Nämligen... Yumi! Tomu, vad gör du här nere? Vi ska ju göra ordning här. Du vet ju att jag inte tycker om att gå ner i grottorna så här. Det är så läskigt. Ja, men nej! Ouch! Skojar du med mig? Jag hittade värsta kisterna här nere och jag tror de innehåller saker som kan hjälpa oss i våran fotoshoot sen. Kanske nya kläder, nya smycken och grejer. Ja, då finns här nere. Okay. Kolla! Oh, wow! Vadå, det är flera stycken av de här kisterna. Jajamän! Men vad tror du kan finnas här i? Kolla i dem, Jumme. Kolla i dem. Okej. Okay, jag backar lite grann. Okej, vänta nu. Det här var så bra. Exakt vad vi hade. Räkna, mina vänner. Wow! Spana in allt. Är det där flax? Bort med det, flax! Jag vet inte att du är. Kolla på alla de här diamanterna. Okej, vi måste mina dem. Mina. Jag ska göra Jumi glad igen genom att skaffa ett ännu större huvud. Okej, vi ska se nu. Vart är någonstans? Oh, där är ni. Tjena, Wonky. Jag lägger ner 11 nya diamanter här. Och nu vill jag ha världens smartaste och största huvud. Wow. Vänta nu. Varför är det så stor skugga här för? Det är en gigantisk skugga till och med. Vänta nu. What? Vänta en sekund här nu. Jag är gigantisk. Kolla mitt huvud. Jag är så smart, mina vänner. Jag är smartast i... Vänta en sekund här nu.
Vad är det där för någonting? Du tror att du är smartast. Men jag är den smartaste hjärnan i världen. Kom hit nu, rackarbajsare. Där får du, och där får du, och där, och där. Och där kommer du också på rackarbananer. Jag är den smartaste i världen. Skojar du med mig? Jag är smartast i världen. Jag är den smartaste. Tomu, vad gick det där egentligen? Så orolig, den där hjärnan var så läskig. Ja, men jag så trodde att jag var den smartaste. Jag hade jättestort huvud. Det var ett ganska stort huvud. Men det ekar ganska mycket. Vad menar du med det? Jag har bara ett halvt hjärta kvar. Sluta upp med det där. Jumi, kom tillbaka här. Kom tillbaka.